Inte visste jag att du fortfarande höll på med det här med sjunga musik. Fortfarande, 16 år. Ja, då har jag hållit på med det ett tag nu. Nej, men mer på senaste tiden, senaste 2 åren. För vi, det var ett tag sedan jag var 7 år och sjöng Zlatan och så. Men sen dess har jag försökt kommit fram och tillbaka till musiken. Inte riktigt vetat vad jag vill göra. Sen så har jag kommit tillbaka och bestämde mig. Det är musik jag vill göra. Så jag, Fredrik, Oskar och någon annan, ett bra, väldigt bra team, kör in. Jag håller på att skriva upp ett album nu. Och så tänkte vi samtidigt att den här låten, den skulle kanske passa här. Så vi skickade in den och så kom den med. Så att det är ungefär så historien är. Men du har inte sökt så här typ idol eller någonting sen? Nej, jag har inte sökt någonting. Jag har mest bara liksom tagit det lugnt. Försökt liksom se hur det är att inte hålla på med musik. Och verkligen gått till skolan. Haft idéer om annat egentligen. Så ja. Men hur kommer det gå med skolan nu då när du ska köra Mellon? Det är en stor fråga som har diskuterats i familjen många gånger. Vi ska försöka parera det ganska bra. Om det skulle gå till den graden att jag inte hinner med eller missar för mycket, så får vi fixa hem hjälp. Men skolan är viktig. Härligt, helt rätt. Vet du, vem ska du sjunga till nu då? Ingen speciell. Ronaldo? Ja, eller hur? Det är faktiskt inte första gången jag har fått den frågan. En relation. Jag ska sjunga till en relation som är över. Fast det är också liksom, folk kommer att tolka det på egna sätt, tror jag. Och det är det jag vill. Genom egna erfarenheter. Så att jag vill inte liksom avslöja för mycket. Men det är liksom självupplevt, eller? Delvis, ja. Hur känns det då liksom, att sjunga något sånt? Det känns mer äkta när man sjunger om det. Någonting som man kan relatera till mycket mer. Det gör det. Är du nervös? Jag blir inte så nervös. Alltså jag har aldrig blivit så nervös. Jag kan bli nervös i ologiska tillfällen liksom. Men inte i sådana här tillfällen faktiskt. Ja. Grymt! Tack! Har du någonting sista du vill säga? Jag älskar dig mamma och pappa. Härligt. Tack så jättemycket. Lycka till.